Förvirra. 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 Tro. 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 Tung. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Företag. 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 Billig. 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 Smärta. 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 Orsak. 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 Även. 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 Jord. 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 Förvirra. Förvirra. Tro. Tro. Tung. Tung. Tecknad serie. Tecknad serie. Företag. Företag. Billig. Billig. Smärta. Smärta. Orsak. Orsak. Även. Även. Jord. Jord. Vägg. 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 Ingenjör. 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 Jobb. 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 Sätt. Sätt. Sätt.
Makt. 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 Tjäna. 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 Några. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Växa. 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 Kopia. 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 Vägg. Vägg. Ingenjör. Ingenjör. Jobb. Jobb. Sätt. Sätt. Makt. Makt. Tjäna. Tjäna. Några. Några. Glömma bort. Glömma bort. Växa. Växa. Kopia. Kopia. Blockera. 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 Nervös. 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 Dator. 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 Kort. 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 Klart. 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 Tyst. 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 Ljuv. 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 Tjuv. Tjuv. Tjuv.
Tjuv. Säga. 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 Badrum. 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 Blockera. Blockera. Nervös. Nervös. Dator. Dator. Kort. Kort. Klart. Klart. Tyst. Tyst. Ljuv. Ljuv. Tjuv. Tjuv. Säga. Säga. Badrum. Badrum. Höja. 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 Bit. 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 Tillförsel. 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 Hosta. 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 Krypa. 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 Tallrik. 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 Klot. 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 Föra. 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 Svår. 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 Choklad. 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 Höja. Höja. Bit. Bit. Tillförsel. Tillförsel.
Hosta. Hosta. Krypa. Krypa. Tallrik. Tallrik. Klot. Klot. Föra. Föra. Svår. Svår. Choklad. Choklad. Bekväm. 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 Ögonblick. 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 Bild. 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 Utanför. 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 Mest. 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 Skrika. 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 Flytta. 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 Repa. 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 Marknadsföra. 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 Dubbelt. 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 Bekväm. Bekväm. Ögonblick. Ögonblick. Bild. Bild. Utanför. Utanför. Mest. Mest. Skrika. Skrika. Flytta. Flytta. Repa. Repa. Marknadsföra. Marknadsföra. Dubbelt. Dubbelt. Korrekt.
Korrekt. Korrekt. Korrekt. Känd. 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 Tillåta. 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 Annorlunda. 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 Tunga. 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 Räkna. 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 Önskan. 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 Mod. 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 Begränsa. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Korrekt. Korrekt. Känd. Känd. Tillåta. Tillåta. Annorlunda. Annorlunda. Tunga. Tunga. Räkna. Räkna. Önskan. Önskan. Mod. Mod. Begränsa. Begränsa. Känna till. Känna till. Ambulans. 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 Har på sig. Har på sig. Har på sig. Har på sig. Problem. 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 Varje. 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 Varje.
Ovan. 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 Äventyr. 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 Lyckönskan. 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 Farlig. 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 Lim. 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 Detta. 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 Ambulans. Ambulans. Har på sig. Har på sig. Problem. Problem. Varje. Varje. Ovan. Ovan. Äventyr. Äventyr. Lyckönskan. Lyckönskan. Farlig. Farlig. Lim. Lim. Detta. Detta. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Sinne. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Potatis. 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 Yr. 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 Rädsla. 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 Huvudvärk. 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 Annan. Annan. Annan.
Annan. Elfte. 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 Rulla. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Sinne. Sinne. Ha kvar. Ha kvar. Potatis. Potatis. Yr. Yr. Rädsla. Rädsla. Huvudvärk. Huvudvärk. Annan. Annan. Elfte. Elfte. Rulla. Rulla. Maj. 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 Behöver. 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 Lära. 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 Intressant. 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 Fly. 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 Steg. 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 Privat. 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 Utländsk. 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 Historia. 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 Fortfarande. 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 Maj. Maj. Behöver. Behöver. Lära. Lära.
Intressant. Intressant. Fly. Fly. Steg. Steg. Privat. Privat. Utländsk. Utländsk. Historia. Historia. Fortfarande. Fortfarande. En gång. En gång. En gång. En gång. Skynda. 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 Dåtid. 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 Låt. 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 Strejk. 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 Här. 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 Cirkel. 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 Bra. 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 Fyra. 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 Egen. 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 En gång. En gång. Skynda. Skynda. Dåtid. Dåtid. Låt. Låt. Strejk. Strejk. Här. Här. Cirkel. Cirkel. Bra. Bra. Fyra. Fyra. Egen. Egen. Också.
också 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 högskola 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 medicin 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 solig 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 slät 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 skaffa sig skaffa sig skaffa sig skaffa sig utbyta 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 vaken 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 förlåta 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 därför att därför att därför att därför att också också högskola högskola medicin medicin solig solig slät slät skaffa sig utbyta utbyta vaken vaken förlåta förlåta därför att bland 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 tillräckligt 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 snälla du snälla du snälla du snälla du högt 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 högt
Pengar. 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 Samla. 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 Cirkus. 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 Stånd. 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 Olycka. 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 Snart. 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 Bland. Bland. Tillräckligt. Tillräckligt. Snälla du. Snälla du. Högt. Högt. Pengar. Pengar. Samla. Samla. Cirkus. Cirkus. Stånd. Stånd. Olycka. Olycka. Snart. Snart. By. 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 Ignorera. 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 Spridning. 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 Tandkräm. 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 Vår. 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 Fasten. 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 Skatt. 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 Få. Få. Få.
Få. Öva. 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 Viktig. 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 By. By. Ignorera. Ignorera. Spridning. Spridning. Tandkräm. Tandkräm. Vår. Vår. Fasten. Fasten. Skatt. Skatt. Få. Få. Öva. Öva. Viktig. Viktig. Perubert. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Paraply. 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 Låta. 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 Matvaror. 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 Par. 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 Duktig. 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 Något. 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 Film. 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 Låna. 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 Perubert. Perubert. I alla fall. I alla fall. Paraply. Paraply.
låta, låta. Matvaror, matvaror. Par, par. Duktig, duktig. Något, något. Film, film. Låna, låna. Lyssna, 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 lyssna. V, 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 v. Högljudd, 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 högljudd. Elev, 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 elev. Hylla, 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 hylla. Svänga, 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 svänga. Nästuk, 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 nästuk. Hantera, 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 hantera. Innehålla, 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 innehålla. Upprörd, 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 upprörd. Lyssna, lyssna. V, v. Högljudd, högljudd. Elev, elev. Hylla, hylla. Svänga, svänga. Näsduk, näsduk. Hantera, hantera. Innehålla, innehålla. Upprörd, upprörd. Marsch,
Mars. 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 Höra. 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 Himmel. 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 Läsa. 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 Lugna. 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 Dagligen. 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 Så. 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 Bad. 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 Vad. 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 Palats. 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 Mars. Mars. Höra. Höra. Himmel. Himmel. Läsa. Läsa. Lugna. Lugna. Dagligen. Dagligen. Så. Så. Bad. Bad. Vad. Vad. Palats. Palats. Baseball. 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 Sådan. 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 Tabell. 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 Förtroende. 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 Förtroende.
Sjukhus. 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 Kära. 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 Mörk. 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 Tryck. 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 Teater. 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 Ljus. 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 Baseball. Baseball. Sådan. Sådan. Tabell. Tabell. Förtroende. Förtroende. Sjukhus. Sjukhus. Kära. Kära. Mörk. Mörk. Tryck. Tryck. Teater. Teater. Ljus. Ljus. Under. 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 Ärliga. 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 Oförskämd. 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 Ofta. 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 Fixera. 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 Glans. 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 Som. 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 Förmån. Förmån. Förmån.
Förmån. Dubbel. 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 Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Under. Under. Ärliga. Ärliga. Oförskämd. Oförskämd. Ofta. Ofta. Fixera. Fixera. Glans. Glans. Som. Som. Förmån. Förmån. Dubbel. Dubbel. Vem som helst. Vem som helst. Trubbig. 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 Tillsammans. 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 Vetenskap. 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 Klättra. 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 Kinesisk. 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 Skillnad. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Krona. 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 Fortsätta. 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 Plocka. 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 Trubbig. Trubbig. Tillsammans. Tillsammans. Vetenskap. Vetenskap.
Klättra. Klättra. Kinesisk. Kinesisk. Skillnad. Skillnad. Lägga märke till. Lägga märke till. Krona. Krona. Fortsätta. Fortsätta. Plocka. Plocka. Slips. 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 Ingen. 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 Linje. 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 Dölj. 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 Massa. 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 Redan. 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 Hav. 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 Fel. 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 Se. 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 Sitta. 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 Slips. Slips. Ingen. Ingen. Linje. Linje. Dölj. Dölj. Massa. Massa. Redan. Redan. Hav. Hav. Fel. Fel. Se. Se. Sitta. Sitta. Utsökt.
Utsökt. Utsökt. Utsökt. Utan. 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 Olja. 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 Vägra. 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 Återställa. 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 Pris. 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 Korkad. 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 Fylla. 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 Tur. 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 Ämne. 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 Utsökt. Utsökt. Utan. Utan. Olja. Olja. Vägra. Vägra. Återställa. Återställa. Pris. Pris. Korkad. Korkad. Fylla. Fylla. Tur. Tur. Ämne. Ämne. Skylt. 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 Verklig. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Form. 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 Form.
Betyda. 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 Storlek. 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 Gåva. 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 Kommer. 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 Ingenting. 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 Genom. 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 Skylt. Skylt. Verklig. Verklig. Om inte att göra. Om inte att göra. Form. Form. Betyda. Betyda. Storlek. Storlek. Gåva. Gåva. Kommer. Kommer. Ingenting. Ingenting. Genom. Genom. Förvänta. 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 Vård. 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 Ordbok. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Klass. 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 Damm. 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 Basketboll. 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 Galen. Galen. Galen.
galen, sjö, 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 magont, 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 förvänta, förvänta, vård, vård, ordbok, ordbok, delta i, delta i, klass, klass, damm, damm, basketboll, basketboll, galen, galen, sjö, sjö, magont, magont, hitta, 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 bli, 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 vissa, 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 kasta, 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 sova, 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 huvudstaden, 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 lopp, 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 mening, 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 spendera, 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 kapten, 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 hitta, hitta, bli, bli, vissa, vissa,
Kasta. Kasta. Sova. Sova. Huvudstaden. Huvudstaden. Lopp. Lopp. Mening. Mening. Spendera. Spendera. Kapten. Kapten. Måste. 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 Berättelse. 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 Fjärdedel. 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 Spika. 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 Offentlig. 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 Skapa. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Konstig. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dålig. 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 Måste. Måste. Berättelse. Berättelse. Fjärdedel. Fjärdedel. Spika. Spika. Offentlig. Offentlig. Skapa. Skapa. Ansluta sig. Ansluta sig. Konstig. Konstig. Dela med sig. Dela med sig. Dålig. Dålig. Arg.
Arg. Arg. Arg. Eftersom. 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 Tråkig. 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 Perfekt. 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 Först. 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 Golv. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Användbar. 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 Tal. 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 Smak. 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 Arg. Arg. Eftersom. Eftersom. Tråkig. Tråkig. Perfekt. Perfekt. Först. Först. Golv. Golv. Ha sönder. Ha sönder. Användbar. Användbar. Tal. Tal. Smak. Smak. Klaga. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Någonstans. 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 Packa. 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 Packa.
Fack. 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 Trevlig. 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 Andra. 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 Fred. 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 Ganska. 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 Sjätte. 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 Klaga. Klaga. Mycket liten. Mycket liten. Någonstans. Någonstans. Packa. Packa. Fack. Fack. Trevlig. Trevlig. Andra. Andra. Fred. Fred. Ganska. Ganska. Sjätte. Sjätte. Vänlig. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Säk. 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 Läsa. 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 Universitet. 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 Grotta. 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 Granne. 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 Liv. Liv. Liv.
liv, populär, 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 bära, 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 vänlig, vänlig, gifta sig, gifta sig, säk, säk, läsa, läsa, universitet, universitet, grotta, grotta, granne, granne, liv, liv, populär, populär, bära, bära, hungrig, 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 ont, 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 dra, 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 kontanter, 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 flera, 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 tror, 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 spindel, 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 kvalitet, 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 sten, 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 tvätt, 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 hungrig, hungrig, ont, ont, dra, dra,
kontanter, kontanter, flera, flera, tror, tror. Spindel, spindel, kvalitet, kvalitet, sten, sten, tvätt, tvätt. Mot, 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 fjärde, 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 fjärde. Schema, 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 schema. Verka, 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 verka. Skjuta, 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 runt, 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 runt. Försiktig, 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 kök, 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 kök. Dött, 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 dött. Uttrycka, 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 uttrycka. Mot, mot, fjärde, fjärde, schema, schema, verka, verka. Skjuta, skjuta, runt, runt, försiktig, försiktig, kök, kök. Dött, dött, uttrycka, uttrycka, riva,
Driva. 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 Tillhöra. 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 Olika. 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 Slott. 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 Skörda. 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 Motsatt. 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 Helikopter. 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 Bredvid. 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 Inuti. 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 Riva. Riva. Tillhöra. Tillhöra. Olika. Olika. Slott. Slott. Skörda. Skörda. Motsatt. Motsatt. Helikopter. Helikopter. Bredvid. Bredvid. Inuti. Inuti. Vandring. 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 Hata. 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 Passera. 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 Argumentera. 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 Argumentera.
Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Endast. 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 Värdefulla. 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 Förstå. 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 Salt. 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 Införa. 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 Vandring. Vandring. Hata. Hata. Passera. Passera. Argumentera. Argumentera. Skulle kunna. Skulle kunna. Endast. Endast. Värdefulla. Värdefulla. Förstå. Förstå. Salt. Salt. Införa. Införa. Rörelse. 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 Åttonde. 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 Examen. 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 Datum. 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 Omfattande. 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 Ensam. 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 Kram. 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 Reparera. Reparera. Reparera.
Reparera. Tur. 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 Feber. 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 Rörelse. Rörelse. Åttonde. Åttonde. Examen. Examen. Datum. Datum. Omfattande. Omfattande. Ensam. Ensam. Kram. Kram. Reparera. Reparera. Tur. Tur. Feber. Feber. Postkontor. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Halv. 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 Kust. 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 Blyg. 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 Lägga. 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 Traditionell. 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 Om. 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 Ytterligare. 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 Komisk. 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 Postkontor. Postkontor. Hålla med. Hålla med. Halv. Halv.
Kust. Kust. Blyg. Blyg. Lägga. Lägga. Traditionell. Traditionell. Om. Om. Ytterligare. Ytterligare. Komisk. Komisk. Föredra. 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 Gräs. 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 Trött. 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 Dikt. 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 Semester. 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 En. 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 Mitten. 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 Metall. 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 Någonsin. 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 För. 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 Föredra. Föredra. Gräs. Gräs. Trött. Trött. Dikt. Dikt. Semester. Semester. En. En. Mitten. Mitten. Metall. Metall. Någonsin. Någonsin. För. För. Vänta.
Vänta. Vänta. Vänta. Favorit. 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 Fruktansvärd. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Rymden. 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 Varför? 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 Segla. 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 Mäta. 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 Dessa. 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 Antingen. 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 Vänta. Vänta. Favorit. Favorit. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Dela upp. Dela upp. Rymden. Rymden. Varför? Varför? Segla. Segla. Mäta. Mäta. Dessa. Dessa. Antingen. Antingen. Resa. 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 Garderob. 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 Generad. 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 Mellan. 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 Mellan.
Ingång. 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 Nämna. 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 Fält. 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 Mål. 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 Aldrig. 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 Sur. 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 Resa. Resa. Garderob. Garderob. Generad. Generad. Mellan. Mellan. Ingång. Ingång. Nämna. Nämna. Fält. Fält. Mål. Mål. Aldrig. Aldrig. Sur. Sur. Bygga. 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 Hoppa. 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 Stå. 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 Århundrade. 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 Blod. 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 Burk. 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 Tå. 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 Rädd. Rädd. Rädd.
Rädd. Önskar. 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 Tidigt. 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 Bygga. Bygga. Hoppa. Hoppa. Stå. Stå. Århundrade. Århundrade. Blod. Blod. Burk. Burk. Tå. Tå. Rädd. Rädd. Önskar. Önskar. Tidigt. Tidigt. Hårkan. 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 Respekt. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Språk. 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 Stad. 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 Rik. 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 Tidning. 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 Blåsa. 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 Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Hårkan. Hårkan. Respekt. Respekt. Reste sig. Reste sig.
språk, språk, stad, stad, rik, rik, tidning, tidning, blåsa, blåsa, spela in, spela in, handla om, handla om, snabbt, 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 vilja, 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 flitig, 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 förklara, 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 bakom, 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 välja, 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 publik, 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 stiga på, stiga på, stiga på, stiga på, följ, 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 grov, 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 snabbt, snabbt, vilja, vilja, flitig, flitig, förklara, förklara, bakom, bakom, välja, välja, publik, publik, stiga på, stiga på, följ, följ, grov, grov, uppskatta,
Uppskatta. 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 Strand. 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 Både. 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 Spara. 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 Allmän. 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 Vana. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Sopa. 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 Undra. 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 Uppskatta. Uppskatta. Strand. Strand. Både. Både. Spara. Spara. Allmän. Allmän. Vana. Vana. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Bortsett från. Bortsett från. Sopa. Sopa. Undra. Undra. Funde. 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 Ge. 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 Skall. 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 Dinosaurie. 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 Dinosaurie.
Fröken. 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 Försäljning. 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 Maskin. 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 Ängel. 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 Mirakel. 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 Gym. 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 Funde. Funde. Ge. Ge. Skall. Skall. Dinosaurie. Dinosaurie. Fröken. Fröken. Försäljning. Försäljning. Maskin. Maskin. Ängel. Ängel. Mirakel. Mirakel. Gym. Gym.